Tjenare, tjenare. Unboxing. En paviljong från TechTake. Men den ser ju typ ut som ett vanligt partytält. Artikel nummer 401-512. Ja, vi tar väl och packar upp och ser hur det ser ut. Ja, får man väl vara lite försiktig med kniven här också. Den här kartongen har blivit lite knölig. Den har legat och samlat damm ett bra tag. Det blir väldigt intressant. 945 kronor för ett sånt här. Ja, nu har inte jag betalat det för... Ja, jag gjorde lite bytesaffärer och hit och dit. Och så fick jag det här i alla fall. Men så... Det skulle vara grönt det här. Ja. Jag trodde att det skulle vara mer ljusgrönt, men som ni ser, det är mer mörkgrönt skulle jag vilja påstå. Riktigt mörkgrönt får jag lov att säga. Ordentligt mörkgrönt. Jag ser hur resten ser ut. Vi tar och kollar på rör till foten här. Alltså det är väldigt tunna rör det här. Jag tycker ju att det här ser ut precis som ett vanligt partytält ifrån Jula som de tar 99 kronor för. Och sen tar de ju en slant för väggarna. Men 945 kronor, det kommer man ju aldrig upp i. De här plastkopplingarna ser exakt ut som de på Jula. Jag skulle bli förvånad om de inte passar. Så ser identiskt ut. Men det kommer att bli en jämförelsevideo på det här och ett ifrån ÖB som är typ samma som är på den här Julas. De är mer eller mindre identiska. Och är det här nu då? Några tygslamser som har blivit över som de har knutit med. Ja, det är lustigt. Ja, det var väl några spillbitar de tog det de hade liksom. Men ni ser ju lite mer hur färgen ser ut här nu. Det blir en liten snabb unboxing det här, bara för att visa lite hur det ser ut. Och jag pratar om priset och allting. Så kommer en lite mer en review där jag bygger ihop partytältet och jämför det med ett partytält från ÖB. Som för övrigt kostar 99 kronor. Det är ju en droppe i havet mot det här, och jämföra lite kvalitetsmässigt och så här. Men jag tycker å andra sidan att den här duken känns lite kraftigare. Men det kan vara att jag inbillar mig bara för att jag vet att priset är mycket högre. Men som sagt, det blir en byggvideo och jämförelse med ett ÖB-tält. Den kommer väl ganska snart. Kul att ni tittar och ha nu en riktigt, riktigt bra dag. Och varmt välkomna åter. Hej då!